återigen ner oss de galna trädgårdsmästarna och Agneta någonting idag. Det är så att vi har en allvarlig situation. Vad är det för något? Jag vill hjälpa till, för att jag hjälper alltid till, så är det bara, det är obligatoriskt. Och det är de rätta takterna dessutom. Det blir fantastiskt. Nu ska jag lyssna. Några lömska parasiter för att stjäla frukten av det heliga arbetet. Det är små gnagare som har dykt upp och försöker äta upp växterna som vi försöker odla. Och det går inte så bra för henne. Det är någonting som folk hade problem med då det väl kom till spela i början. Men det är inte så svårt om man vet hur man ska göra. Så ska du med en bur och proppa ner små gnagarkräken där i. Det är jordekorrar det här. Det är samma jordekorrar som är ute på Barnys fält. Och ni som har kommit lite längre som spejar mest använder sig av. Jag gör så här. Jag parkerar ponny här så still är vi. Så här borta ser ni att det är en ekorre som vänder åt andra hållet. Spring upp bakom den. Tar min... Så. Om jag springer upp framför den kommer den hoppa ner i sitt hål och stanna där ett tag. Ska vi se här. Där kommer tillbaka igen. Hoppa ner igen för att den vänder mot mig. Den där vänder bort från mig så det kan jag ta. Den blir rädd. Hoppa ner. Om jag går upp här kanske det går. Det gick. Så är det inte så svårt om man bara vet hur man gör. Får ta något andra hållet. Från andra hållet. Kom igen, när ska jag behöva vara? Det gick ju inte. Den kan jag ta. Så. Då tar jag med mig de små gnagarna i buren. Och så hoppar jag upp på Ivy. Och träskar tillbaka ner. Fantastiskt bra det här. Och de var inte så glada över att hamna i buren. Vad ska vi göra med dem? Agneta vill kasta mig för stupet. Björn skulle inte gå med på det. Det skulle inte jag heller göra. För det känns lite för drastiskt. Så vad gör vi istället? Vi skickar dem till Steve. Agneta och Steve tycker inte så bra om varandra. Men jag tar mig glagna dit för att latmaskar dras till varandra. Nej, men Steve är schysst, så det gör vi. Björn, vad har han att säga? Han har en vision. Tänk mig om jag sitter i solgården och vilar i blommornas glans. Vad är han tänker? Vi ska ha en damm med pålande friskt vatten. Och dammen finns redan där, men det är så mycket hål i den så han vågar inte släppa på vattnet. Vi ska hitta stenar och ska vi täta den. Vi måste ha exakt rätt sorts stenar också. De perfekta stenarna finns på en enda plats och det är nere för stupet. Så jag tror jag får gå ner till ridhuset, ja, och hämta stenarna där. Så jag gör så. Så får jag gå upp här. Sväng, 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 sväng. Sväng. Hoppa. Väldigt mycket träd överallt. Jag visste, jag undrar varför jag hade kvar den där. Men jag avslutar med det att jag ringer hem och langar av gnagarna hemma hos Steve. Och så får de flytta ihop med resten av gnagarna som redan bor där. Det blir jättebra. Ska vi se. Var kan de finnas då? Uppe på det här stupet tror jag.
som jag... Åh, jag vill kunna ta braiga vägar. Jag kan inte ta braiga vägar. Kolla, här var det en massa stenar. Stora, fyrkantiga stenar dessutom. Hallå. Skärpning, va? Så. Gammal sten. Har en gång i tiden varit en del av en konstruktion. Så, bra. Då har vi stenar. Då återvänder vi upp igen. Bam, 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 bam. Och det finns ingen genväg härifrån, utan man måste rida runt det. Oh, är det där... Vilken häst är det där? Jo, det är den där frisiska sporthästen. Den är så snygg. Åh, den är så cool. Jag vill göra en redigering av den. Jag vill köpa den också. Jag vet inte vad den ska heta. Jo, det vet jag visst faktiskt. Jag har stora planer. Bara det att de ska köpa 4 hästar på en gång. För de är liksom... Det är en grupp. Och nej, det är ingen popgrupp. Men det är grupp. Och jag har nog nämnt det för ett par av er. Faktiskt. Fast jag brukar vara ganska duktig på alla mina hästar hemliga. Jag tror de ska ingå i den gruppen. Det är den preliminära planen i alla fall. Dock så är 2 av hästarna halvt obestämda. Och häst nummer 4 är halvbestämd men inte helt. Så jag behöver fundera mer på saken. Men jag har tid att vänta. Jag vet aldrig, det kan ju komma så här fler spännande hästar. Det kommer ju alltid nya spännande färger i alla fall. Så jag vill inte ta ut någonting i förskott. Ifall det inte känns riktigt bra så väntar jag hellre. Nu har han fina stenar. Ska lite kolla. Och så här vackert blir det då. Det blir en vision för Solgården. Med damm och allting. Och så några fina ankor i damma. Ja. Och aha, måste lite kolla också. Eller måste jag till Steve innan jag kan få nya uppdrag. Jag tror jag måste till Steve. Fast det var lite coolt. Söta små ankor. Jag ringer hem nu. Ser att det är bättre stor rot här också. Det är trevligt. Steve. Jordekorrar och han behöver lite sällskap, tycker han. Steve har ju värsta djurparken här. Och Steve tycker att Agneta är helt knäpp. Och ska verkligen arbeta med henne. För hon jobbade här en gång i tiden. Men det gick inte, för hon höll på och kutade runt och högg ved och plöjde fälten även då Steve hade vilodag. Och han vågade inte prata med henne efter att hon skällde ut honom. Så hon fick sparken. Och ja, han klarade inte riktigt av att han är där. Men han tycker om Björn däremot, för de är ungefär av samma virke. Jordekorna har det bra och jag sticker tillbaka till Björn. Och jag tar transporten för att jag är lat. Eller rättare sagt så försöker jag tjäna in lite tid. Vi ska dit. Så. Då denna väg, det är min favoritväg till vingårdens trädgård alltså. För jag ser bara vingården, men till trädgården så är det här bästa vägen tycker jag. Det är väldigt sällan jag tar den här stigen här borta. Här ser ni. Och hopp. Några vännerna bor borta hos Steve. Och det tycker jag Björn är skönt att höra. För att han är ganska djurvänlig av sig. Magneta är lite mer... Och Björn håller med om att han och Steve har lite grann gemensamt.
Men vi måste jobba dag och natt för att få blommorna att slå ut. För vi klarar inte det här utan min hjälp. Så nu är det dagliga uppdrag som gäller. Tills jag är uppe på nästa... Vad heter det för någonting? Ryktesnivå tror jag. Och då har jag ogräsrensning. Vi kan lika gärna ta det nu. Jag får ganska mycket rykte på det här. Jag vet inte hur mycket jag får på de här dagliga. Jag får en häxsax med mig. Inte en häxsax utan en häxsax. Jag får 75. Och så supergödsling. Och det är samma sak som det varit förut. Och där kommer jag liksom på olika dagar i slutändan. Så jag hade faktiskt ett schema för det här det väl kom ut. Men sen det att de har väl har kommit upp ryktesnivåer. Så kommer de här... Nej, det var helt fel. Så kommer uppdragen försvinna. Det var inte alls det jag skulle göra. Jag ska göra någonting. Jag ska kolla här. Rykte trädgårdsmästarna. Bobcats, Orphel in. Dum, Jarlaheim, neutral. Nej, jag tror inte att jag når upp idag. Men vi gör det här ändå. I alla fall så når jag väl upp inom typ 2-3 dagar. Beror på, jag vet inte hur många uppdrag det var idag heller. Åh, nej, Ivy kom igen. Okej, hoppa av. Ta, sax. Klippt var det här. Åh, gödsel här också. Och gödsel här. Dock får man inte mycket betalt om man är här ute. Men jag tror det är för att... Björn och Agneta har nog inte så mycket pengar ändå. De är ju lite så här typ... Jag tycker det känns lite hippie-liknande. Eller Agneta är väl inte det. Men Björn är lite hippie. Och typ fattig hippie. Han har liksom, han är för upptagen med... sina stora drömmar för att faktiskt komma till skott och tjäna lite pengar. Så därför får jag inga pengar av honom, vilket suger. Vilket dålig arbetsgivare. Där vi gödslat. Och vi har fått panser. Och hur ser det ut nu då? Nej men titta vad surt, imorgon så kommer det ju gå. Men mer så var det inte nu va? Nej, det var det inte. Gud vad trist. Ja, men det var det. Och så hittar vi på någonting annat nästa gång.